Nu är jag glad att det finns ett hål i väggen. Äntligen hälsar jag välkomna tillbaka till bunkern. Det var jättelänge sedan jag släppte ett avsnitt. Jag vet det. Och det har inte hänt jättemycket sen senaste avsnittet heller. Däremot så har det hänt någonting. Och det är egentligen för mig ganska stort. För att jag har fått tag i en dörr. Där är dörrbladet och där är karm. Så. Jag hittade en E60-klassad ståldörr på en överskottsaktion faktiskt. Så jag betalar skamligt lite pengar för den där. Och det var dels dörr och karm och dels nödtrycke och dörrstängare och låshus och allting. Och det var inte många kebabrullar den kostade. Så dagens avsnitt så ska vi göra klart. Vi ska köra på med väggen. Vi ska montera dörren är väl målsättningen. Men vi börjar med att regla färdigt väggen. Förresten, om ni ännu inte prenumererar på den här kanalen så kan ni väl snälla ta er lite tid och klicka på den där prenumerera-knappen där nere. Det är inte så att jag kommer att spamma sönder er inkorg med nya videos. Men ni kommer inte heller missa dem som jag faktiskt gör. Så snälla ta er lite tid och prenumerera. Men nu ska vi såga upp lite reglar. Som ni ser här så sätter jag en förstärkning på ungefär 30 cm höjd. Och syftet med det är att skapa en fästpunkt för regeln som golvet ska vila på insidan. Så slipper jag använda pedestalerna hela vägen runt. Dörrkarmen är förberedd med flexrör. Och det är för att kunna styra till exempel motorlås eller elslutbläck eller dra larmkontakter och så vidare. Nu går de här ut på fel ställe så jag måste dra om VP-rören för att gå ut mot den väggen där jag har tänkt ha kopplingsdosan för passersystemet. Så det ska vi modifiera lite. Så är flexrören klara och ligger rätt. Jag ska göra en håltagning här i väggen också så att jag får in dem. Men nu är det dags att försöka få plats med den här dörren i dörrhålet.
Så jag kommer börja med att jag kommer lägga ner ut en polyetylenduk i botten för att isolera mot betongen mellan tröskel och betong. Och sen ska vi försöka justera in allt det här och när vi är nöjda så stoppar vi stenålsisoleringen i dörrkarmen. Så skruvar vi fast här och hoppas att det blir rakt. Sådär. Nu är jag ganska nöjd med grovinställningen. Så nu tänker jag börja om från steg 1. Det vill säga det jag borde gjort från början. Fast valde att inte göra eftersom jag inte visste om det skulle passa överhuvudtaget. Men det gjorde det. Och steg 1 är att isolera dörren. Och då har jag de här medföljande stenhålspartierna som ska in i karmen helt enkelt. Så vi stoppar i dem, sätter tillbaka dörren igen och så gör vi de sista justeringarna och sen skruvar vi fast den. Kul! Isolerat är klart. Då ska vi stoppa in den igen, justera igen. Jag kommer sätta den 15 mm ifrån. Jag kommer sticka ut 15 mm från regeln. Och det kommer den göra för att jag ska lägga gips. Och då vill jag att den sticker ut lite grann så jag har någonting att göra en snygg liten latexfåg på sen. Sen blir det dubbelgips på insidan. Och så spalten kommer vi täcka med gips också. Och så drevar vi det här lite grann så blir det skitbra. Men nu tillbaka med dörren. Så nu sitter dörren uppe på plats och fastskruvad och allt är faktiskt helt rakt och helt i lod. Vilket är ja, det förvånar mig faktiskt, måste jag erkänna. Jag tror inte att jag orkar hänga i dörrbladet själv dock. Så det får jag ta när jag har lite assistans. Men jag ska dreva runt dörren med stenål. Också. Det som såg så bra ut igår, det där bakslaget fick mig åka hem och komma tillbaka nu, idag, en ny dag. Problemet är att karmen inte är korrekt justerad. Allting såg ut att ligga i våg och lod och allting och det såg jättebra ut, men jag tror att den är lite vriden, vilket inte syns
på de måtten då. Och resultatet blev ju att dörrbladet hamnar för nära karmen på låssidan. Och där ska vi gå och justera upp då med de här karmskruvarna. Problemet är bara att de karmskruvarna som jag använder mig av var nog inte helt rätt, för att de fixerar inte, eller de fäster inte vid karmskruvarna. Så jag har köpt nya skruvar nu. Så jag ska fixa till det, byta ut dem. Dubbelkolla lite mått och så vidare så att det ser bra ut. Men jag tror att nya skruvar så kommer vi kunna justera in där. Det som skiljer de här två åt, det är storleken på huvudet då. Det var de här jag hade använt och det var de här jag borde använt. Blev lite lurad av att det stod karmskruv. Men jag ska fortsätta byta ut de här, behöver inte ni se mer. Så ska vi justera karmen och se om det blir bättre. Så testar vi igen då. Perfekt. Sådär då. Nu när dörren löper fritt och det känns som att vi har fått in lite kvalitet, så ska vi försöka montera resterande grejer. Och det är ju primärt då låskistan, eller låshuset, och dörrstängaren som ska på plats. Och allt det här fick jag ju med när jag köpte dörren, lyckligtvis. Jag tror att allting ska vara förberett, för alla de här grejerna som följde med dörren var extra utrustning som dörren var beställd med. Så jag tror att alla håltagningar och så ska vara gjorda. Men vi får väl se. Så dörrstängaren då, den består av en sån här klump som är själva fjädern, skulle jag tro. En adapterplåt för ståldörrar. Tydligen. Den är larmen som ska hålla fast allting. Lyckligtvis med manual. Har man byggt ett IKEA så ska man nog klara det här. Det där verkar ju funka. Jag inser själv också att jag kommer att behöva ta loss allt här igen. För jag ska ju brandfoga här bakom och sätta upp lite gips runt här också. Så vi får se det där som en testmontering. Och det fungerade. Och den stänger ju också. Det enda som behöver åtgärdas är att dra åt de här skruvarna också. Och sen ska den justeras med lite olika saker där. Men det funkar. Så ett låshus på det där bara, så ska vi nog vara nöjda för idag. Nu är jag glad att det finns ett hål i väggen. Precis där man vill in i en bunker
utan telefontäckning. Glömma handtag eller någonting annat på andra sidan, råkar låsa in sig själv. Det kan bli spännande på riktigt. Tack för att ni har tittat. Det var allt för det här avsnittet. Prenumererar ni inte redan på den här kanalen, gör jättegärna det, så ser jag att det finns ett intresse för att fortsätta med det här. I nästa avsnitt så ska vi gipsa klart väggen, brandtäta, brandfoga, och sen är vi i princip klara med själva byggandet. Då kan vi ge oss på datahallen istället. Tack för att ni tittar. Ha det bra.